programmet så står det att vi ska ha två talare idag nu i den här punkten, men det blir bara en. Och vi vill välkomna Anna Bergman som är byggnadsarkeolog på Stadsmuseet i Stockholm. Vi ska tala om stadsgeis också, men Stockholms stad denna gång. Välkommen Anna. Tack så mycket. Jag är jätteglad att Anders tog allt det här om de orangea, för det hade jag lite dåligt samvete över att jag inte tog upp så mycket. Så det var toppen att jag kom efter. Jag är lite osäker på hur lång tid jag kommer att prata, men jag tror att 5-minuterslappen kommer upp. Eftersom Ylva var hemma med sjuk hund så blev jag lite ställd. Det kanske går för fort också, vi får se. Ja, det här är vad jag tänkte prata om. Lite bakgrunden om registret, ganska väldigt kort. Och arbetet när vi publicerade vårt stadsarkeologiska register på webben. Det tog väldigt lång tid. Och också det pågående arbetet som jag brinner med för att vi tänker lägga in de byggnadsarkeologiska dokumentationerna i samma register. Sen tänkte jag visa lite hur registret ser ut, det som ligger på webben idag, och prata lite om hur vi tänker sprida det. Och som en parentes, muren där kan man nog se några månader till. Det är vid Slussen som håller på att byggas om. Och om man vet om den kan man se när man svischar förbi med tunnelbanan, gröna linjen, norrut. Men man måste veta om att den är där, för det går så fort så annars missar man den. Stadsmuseet i Stockholm har ju funnits sedan 30-talet och sysslat med både arkeologi och byggnadsarkeologiska undersökningar. Men vi har också äldre undersökningar från tidigare på 1900-talet i arkivet. Här kommer den här orangea igen som ni känner igen. Då behöver inte jag säga så mycket om den, utan jag kan bara säga att Stockholmsdelen kom 81 och var ett samarbete då med Stockholms stadsmuseum också och Riksantikvarieämbetet och Historiska museet förstås. Och precis som Anders visade så fanns det ju kartor. Och i Stockholms fall så fanns det också kartering av alla de bevarade medeltida fastigheterna. Stockholm och Visby har ju väldigt mycket medeltid kvar i stadskärnan. Jag tror, fast jag är inte riktigt säker, att det är 200 fastigheter som har mer eller mindre medeltida tegelmurar bevarade i Stockholm, i Gamla stan. Så därför fanns det två delar i Stockholmsdelen. Det var väldigt mycket hus också som står kvar idag. Den arkeologiska delen fortsatte att registerföras även sedan projekt Medeltidsstaden tog slut. Ända till 2016 när Stadsmuseet la ner uppdragsarkeologin. Så att de undersökningar som ligger nu går bara fram till 2016 och det är bara Stadsmuseets egna undersökningar. Det har varit tal om att vi ska lägga in andra aktörers undersökningar också, men vi saknar i nuläget resurser för det. Men det, ja, 2008 fick vi pengar från Länsstyrelsen för att koppla det FileMaker-register där undersökningarna låg med ett kartskikt i ArcGIS. Nu fanns det några nackdelar med det och en sak var att det bara var tillgängligt för arkeologerna på Stadsmuseet. Länsstyrelsen kunde inte titta i registret till exempel. Det var dessutom väldigt lätt att radera saker av misstag, märkte vi när vi tog in vikarier som inte hade fått tillräcklig information. Så att ett projekt blev att dels säkra registret och sen också att lägga ut det på webben så att fler än bara vi själva kunde se det. De medeltida byggnaderna har vi ju fortsatt att dokumentera, men de har inte registerförts förrän förhoppningsvis nu. Och det är ett pågående arbete som vi inte har publicerat än. Först publicerade vi den arkeologiska delen, SR-registret. Och det tog jättelång tid. Projektet började 2014, sen hade ingen tid att jobba med det. 2016 tog vi kontakt med Sweco och började jobba på att bygga registret.
Sen tog Stockholms stads kvarnar mal långsamt, och vi är ju ett kommunalt museum och jobbar, ja, vi är en del av Stockholms stad. Så att så fort Sweco behövde komma in genom brandväggar eller få databasdumper, så tog det evigheter. Så att inte förrän efter 2 år kom publiceringen. Och nu har vi börjat jobba med att göra om registret för att lägga in även de medeltida byggnaderna. Och det hoppas vi kan publiceras nu kring sommaren någon gång. Och som det ser ut idag då, med bara arkeologin, är så här. Och jag kommer att visa registret sen på webben. Här kommer bara ett litet smakprov. Och den nya delen då, för er som inte vet, så snodde jag ihop en snabb definition av byggnadsarkeologi. En byggnadshistoria vad gäller datering, material, teknik, förändringar över tid och så vidare. Egentligen kan man ju stoppa in precis vad man vill om byggnader. Men det vi har dokumenterat mycket är ju dels tegelmurverk, eftersom Stockholm har så mycket tegelhus. Och så är det bjälklag, mycket 1600-tals bjälklag som kommer fram vid renoveringar eller bränder, som här. Här var faktiskt ett målat bjälktak, fast det syns inte längre. Och det kan också vara tapeter, kalkmålningar. Det finns egentligen ingen gräns mer än, ja, vad vi har förmåga och möjlighet att lägga in. Och så här kommer det nya registret att se ut layoutmässigt, och det är kopplat då till Stockholms stads profil. Och nu tänkte jag visa själva registret här. Ska vi se om jag lyckas få det på skärmen här också. Ja. Drar jag åt fel håll? Hjälp! Tekniker! Jag ser det på min skärm, men inte på stora skärmen. Där. Ja, jag tänkte jag ska ju klicka här. Så vi provar att klicka. Så här ser som sagt registret ut idag, och det kommer att vara ganska likt i framtiden. Man kan dels söka genom kartan. Alla de här svarta myrorna är ju schakt, arkeologiska schakt. Och det är framförallt det begränsningsområdet är egentligen fornlämning 103, som är Stockholm ungefär 1620. Så det mesta ligger ju i Gamla stan. Jag ska försöka klicka mig in här så man ser något mer än myror. Ja. Och när byggnaderna kommer in ska de ligga i en annan färg, så man kan söka båda i kartan. Men om man klickar på ett schakt så kommer upp information om den undersökningen. Så varje arkeologisk undersökning har en identitet, ett SR-nummer. Och man kan se i kartan. Och förhoppningsvis, nu vet jag inte om det är fallet här, så finns det en länk också till digitala stadsmuseet där det ligger material. Det kan vara både obearbetat fältmaterial om det är äldre, eller man får en länk till rapporten. Man kan också söka i själva registret. Till exempel på SR-nummer, plats eller årtal. Och få upp samma information och länk. Händer det något? Nej. Här. Så. Fungerar registret idag, och man kan antingen googla på stadsarkeologiskt register så brukar man hitta det, eller så kan man gå via Stockholms stadsmuseums hemsida. Nu ska vi se om jag tar mig in i PowerPointen igen.
nu. Tack. Vi kommer att tillgängliggöra det nya registret i öppna data som Stockholms stad har. Så att vem som helst kan använda och ladda ner skikten. Vi har haft kontakt med Riksantikvarieämbetet och DAP och levererat registret till DAP. Nu kommer jag inte ihåg vad DAP står för. Digital någonting. Ja. Och vi har också haft kontakt med Stockholmskällan som är en, de vänder sig framförallt till skolor i Stockholms stad där det finns filmer, det finns litteraturtips om Stockholm och det finns arkeologiska fynd så att man kan ha en koppling där. Då har jag 5 minuter kvar. Ja. Egentligen hade jag tack, men jag har också en liten film som jag tänkte, en liten 3D-skanning på, som vi pratar om. Man kan koppla olika typer av dokumentationer till det här registret via länkarna. Här till exempel hade vi ett byggnadsarkeologiskt projekt när vi 3D-skannade. Det är Riddarholmskyrkan, alltså Stockholms franciskaner kloster på Riddarholmen. Och det finns ju många delar som allmänheten aldrig får se. Den här filmen tar bara 2 minuter. Här till exempel är den västra längans gavel som är inbyggd i tornet. Den här filmen visade vi på Medeltidsmuseet som ju hör till Stadsmuseet, samma organisation. Och uppe på vinden finns ett stiftarporträtt som också är inbyggt som fanns på sydfasaden från början. Som man anser föreställer Magnus Ladulås. Så att egentligen finns det inga begränsningar för vad vi kan lägga in för länkar till det här registret. Så att det här skulle kunna vara en del av den byggnadsarkeologiska länkningen. Här kommer Magnus kanske. Kalkmålning i en nisch. Troligen är målningen från 1400-tal. Men det har skiftat lite vad man har bedömt den som. Så vi hoppas att folk kan hitta olika typer av information genom det här registret. Att vi kan stoppa in egentligen vad som passar vad gäller byggnader och arkeologi. Nu är ju den arkeologiska delen så att säga stängd eftersom vi har slutat med uppdragsarkeologin. Men byggnadsdokumentationen kommer att fortsätta att läggas in. Här ser man också kyrkans västra gavel innan tornet uppfördes. Och att det kan bli ett sätt för folk att få se miljöer som man i vanliga fall inte kommer åt. Så, det var vad jag hade att säga. Tack så mycket för att jag fick komma hit. Tack så mycket, Anna. Vi har, finns frågor? Själv. Det verkar vara en fantastisk resurs. Som jag har förstått hela rätt så finns det allting från fulltextdokument som man kan få tillgång till, till en 2D, ett 2D-lager med GIS-kartor. Ja. Och sen också 3D-visualiseringar, ja. I den mån det finns då. Precis, genom att vi länkar det så hoppas vi att det kan öppna många olika sätt att titta på husen och det stadsarkeologiska lagren också förstås. Fantastiskt bra. Tack så jättemycket. Tack.